Nej, du plockar, du droppar ner. Vad händer? Nej, jag dödar en kille som springer ut med en QPQC med en DMR och han plockar upp den. Han lootstealar mig. Goblin. Hej till dig. Jag tror att du kan få den. Ja, ja, ja. Akta bakom, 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 bakom. Sorry. Jag med. Vänta, jag har glitchat mig själv. Jag har glitchat mig själv. De kommer från tak, tror jag. Jag glitchar mig själv. Jag glitchar mig själv. Jag glitchat mig själv, jag dör inte. Du får rädda, jag måste. Jag glitchat mig själv, jag dör inte längre. Vad händer? Jag råkar glitcha mig själv. Åh, oh, fel timing. Nej, oh, fuck. Stanna, stanna, stanna. Du är min vajt. Vad fan, vad fan? Dimmy? Jag kan inte röpa dig. Nej, jag kan inte. Jag kan inte röpa dig. Ja, jag kan inte röpa dig. Jag kan inte röpa dig. På fredag nu? Du är på fredag, Timmy. Du är död. Mm. Ja. Alltså, jag då går du. Du är vet, men det är typ... Jag kan inte röpa dig. Jag kan inte. Jag glitchar mig själv, så jag är odödlig på. Ja, fan, han blir död av en... Precision. Med sån revan till... Men... Ni kan farma mig för XP. Ja, vänta. Jag plocka upp min... Och så driver du. Driver, jag får inte plocka upp den här. Det här, vänta. Oliver, vet du? Om vi förlorar, alltså dör. Han här vinner. Ja. Glitch, XP glitch med boysen. Jag bara får smäck. Jag ser! Jag ser! Vi får då en revive nu. Alltså jag vill smäck med den där HSen. Nej, jag får smäck. Vi har runt där. Det är Jansi. Jag plockar upp din sniper. Ah, cirkeln! Han hade. Jag ser honom. Chilling my man. Jag kommer nog bli så jag ska ta honom också. Jag kommer nog bli bannad. Fuck du, fuck du. Vad är det? De tror att han är invisible. De tror att han är immunsack. Oliver. Oliver. Vad är det bara? Nej, alltså det är de här. Nej, nej, bro. Nej, nej, passa. Bro. Det står att vi är Rio. Snälla, det måste... Jo, jo. Det är vi alltså. Nej, du måste driva mig. C'est quoi tes deux? Ni borde kunna köra en stöld så att ställa och toppa järnceller helt eller fan det här. De kommer pusha. Åh! Oh! Fucking hell! Stal den din lilla jävla. Nej, din lilla kuksugare. Nej, du. Nu slutar du, nu slutar du. Jävla trär! Sitt ner. Fan, men jag såste det inte bra. Fan vad det här går bra då. Banka på sig det över kill. En bakom. Nära mig. Ja, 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 close, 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 close. Åh, det är Oliver. Åh, jag är död. Vi hoppas på att någon annan lyckas göra det. Nej, de där kan... Ja, jag landar också. Jag landar också. Ja, men då kan jag hamna i något sådär riktigt sådär...
situation där de hamnar och blir pushade. Jag kan få tillbaka min loader. Nej. Stämmer han säkert. Åh, fuck, jag crack. Jag hoppar mot en bil, att bil. Död. Jag har inga mycket plates. Har du några plates? Har du plates här? Ja, tack. Nice. Ja, det finns statchel där. Fuck yes. Vart har du? Det var på mappen. Långt fram. Eller vad ska man säga? Tak. Down. Nice. Finished. Nej, han är pistol. Åh, han är pistol. Är det bara en enighet? Han är... Vad är det du kallar dig? Oh my god, vi vann! Så ska vi vann alltså. Jag tänkte... let's go. Fan, go. Jag tror jag fick 6 eller 7 kills. Vi måste se, när man börjar få bilen så här. Så här. Börjar med bilen. Ja. Men när man börjar få bilen med bullet. Damn. Du alltså så här. Om det är typ så här, om du bara ska liksom så här skjuta nu med ett fönster eller så, inte speciellt bra kanske. Men om du får ett öppet läge. Jag ska. Det är alldeles snyggt.